Okej. Var försiktig. Jag håller på att slockna där. Men nu går det hur fint som helst. Men vad då för något? Ja, hej! Är ni här? Vad kul! Ja, här sitter jag och Isak och har det lite mysigt en decemberkväll. Idag ska vi bjuda på julhälsningar och lite TV-fakta om julen. Precis, men först så går vi över till Viktor. Nu till tävling! Gissa spelare! Ja, vi tackar Viktor för den lilla inslaget. Och det ni kan göra är om ni kommer på vilken spelare det var som vi försökte dölja i den här bilden, så kan ni ringa in till oss på det numret som visas här nere. Och det ni kan vinna då är en sån här fin god jultrasa. Kan vara något för dig mamma, du som gillar att tvätta och städa och så. Ja. Men nu tycker jag att vi går direkt över till julhälsningarna. Fler julhälsningar! Förlåt mamma. Nu blir det fler julhälsningar. Då vill vi börja med att tacka Braa för detta året och önska alla en god jul och ett gott nytt år. Så ses vi igen 2011. Jag önskar alla i Braa en riktigt god jul. All right, I would like to say Merry Christmas to all the Braa Head Basket family, from the to the smaller kids all the way to the women's team and the men's team. I wish you a Merry Christmas and have a safe one. Hej, god jul, hejdå. Hej, hej, god jul. God jul. God jul. Jag vill hälsa alla i Braa Basket en god jul. Såna här jul. Presenter, julmat, såna härlig mat. Men tänk på att julen handlar om Jesus födelse. Såna härlig födelse. Alltså, ja, god jul på er allihop. Ja, ha det bra. God jul till Braa Basket och Ambrosia hemma i Luleå. Det räcker. Fråga från Maja, 3 år. Hon frågar... 3 år? Ja. Hur kan hon skriva in? Det är smart här, helt enkelt. Ja, vad duktig hon är. Ja. Hon frågar helt enkelt, varför blir man snäll av pepparkakor? Väldigt intressant fråga, Maja. För att besvara den frågan så får vi gå tillbaka till sekelskiftet 1400-1500-tal sådär. Och då var det unionskungen Hans som bestämde. Och han fick pepparkakor mot sitt dåliga humör av sin läkare. Och därav kommer myten att man blir glad av pepparkakor. Jag har fått en sms-fråga här av Alexander Ryan, 24 år gammal, från herrlaget. Han undrar, har du sett min ena sko? God jul på dig allihopa och Challe och hela gänget. Från mig till dig. Tack. Jag, Aino, önskar dig en riktigt god jul och nytt år. Ha det nu riktigt skönt, för det ska jag ha. God jul önskar jag, Viktor Holmberg, till alla i Braa Basket. Jag hoppas verkligen att ni har en trevlig jul och ett gott nytt år. Så ses vi sen, in and out. Jag hade nöje att önska alla Braa medlemmar, alla vänner till basketen, god jul och gott nytt år. Hoppas att ni glömmer inte liksom träna. Och hoppas att vi hittar nya krafter till 2011. Lycka till allihopa! Have a merry, merry Christmas! God jul! Jag önskar god jul till min familj, Maja och Chris. Och lycka till i Madison Square Garden, Chris. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul och ett gott nytt år. Men jag tänker inte försöka sjunga som Bengt Feldreich. Hans son Sten, han hittar rätt betydligt oftare. God jul på er allesammans. Jag har fått in en fråga till programmet idag från Albin Hedin i herrlaget, 19 år gammal. Han undrar, vilken favoriträtt har tomten? Jo, det är ju så att
Albin, tomten finns inte. Ja, det vet. Det går inte att svara så mycket mer på det. Nej. Och jag har ingen fråga heller. Ja, då får det bli mer djurhälsningar. Ja. Håll till godo. God jul till alla i Huskvarna och min boy Bane Rooney. God jul! Nytt år! Pass! God jul och gott nytt år, jag önskar Emil. Vad fan är det? Tjuuu! Bara säga till alla där borta, en gott nytt jul, en god nytt år. Mycket fint, sitter här med min boy Challe. Jag glömde ju säga förut att jag vill även önska alla i Bra Basket ett gott nytt år. Så här härligt gott nytt år. Absolut. Här så mycket under julen, ät mycket pepparkaksdeg så ni blir feta. Så mycket julskinka. Jag fattar att alla kommer att se det sen då. Ja, jag vet, men det är lugnt. Här så, det är det viktigaste. Här. Jag vill önska alla minispelare, minicoacher och alla andra i föreningen en riktigt god jul och ett gott nytt år. God jul och gott nytt år! God jul! God jul, god jul, god jul, god jul, god jul, god jul, god jul. Ja, den där vet du. Ja, vilken lustig kul. Ja, han är inte klok. Men det var allt för oss. Så då återstår väl bara för mig och Isak att tacka för en trevlig kväll och önska en god jul. Och ett gott nytt år. Ja, till alla är bra i basket. Och alla i hela världen egentligen. Absolut. Men om ni fortfarande vill veta vilken den hemliga spelaren var, så kan ni vänta kvar. För Victor kommer snart ge oss svaret. Men det var allt för mig och Isak. God jul och gott nytt år. Hej då! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one. Gissar du, Arnold? Vill du, buddy? Gissar du?